plötsligt så känns det som om det är på riktigt. Det är några människor här i ett sammanhang som vill göra tillgänglighet på allvar. Jag har ju tänkt att jag vetat ganska mycket om tillgänglighet innan, men det har varit massa grejer som jag fått upp ögonen för som jag inte alls har tänkt på. Jag tror att vi skattade oss själva mycket högre när det gällde tillgänglighetsfrågor från början. Och nu när vi fick de här resultaten så var de faktiskt ganska chockerande först. Det är bara att köra på helt enkelt. För att ni har inget att förlora. Det finns så många som behöver kulturen och men som inte känner sig inkluderade. Förmedla den kunskapen vidare. Det är mer, det är ingen möjlighet. Det ska bara göra det. Funktech var ett projekt som handlade om hur vi skapar tillgängliga kulturupplevelser genom att testa tillsammans. Det här är vår berättelse. Vad är Funktech för någonting? Funktech är en grupp personer med olika funktionsvariationer som testar tillgänglighet på olika ställen. Och med grupp menar jag bara det att vi träffas som en grupp, men vi är annars väldigt olika personer med olika intressen och olika funktionsvariationer. Det är ett projekt där man för första gången verkligen har vänt sig till de som är berörda och frågat, de som har kunskapen om tillgänglighet och frågat, vad är det här för dig? Vad behöver du för att vi ska kunna ge dig en bra upplevelse utav vår verksamhet och utav staden, stadsutvecklingsfrågor och så? Att man tänker på ett väldigt inkluderande sätt och inte att man designar för speciella människor eller någon specifik grupp. Nej, men vi designar för alla och alla är olika och det är inget fel med det. Jag är olika på många sätt också. Funktech för mig är en ökad tillgänglighet inom kulturen för att göra tillgänglighet för alla oss som har någonting extra kan man säga. Jag tycker att det är ett jättebra initiativ att det har kommit igång. Jag är stolt av att vara delaktig i det hela. Och det är det Funktech är för mig, att ifrågasätta de normer vi lever och jobbar i på ett museum. Funktech har testat med fler än 100 referenspersoner. Vi kallar det att arbeta som Funktech-pilot. Men varför ska vi testa? Ja, när vi har testat i workshops med Funktech, då för egen del så har det betytt att jag har sett på platser på ett nytt sätt och upptäckt saker på de här platserna som jag annars bara går förbi vardagen utan att tänka på. Det har ju varit väldigt kul att få testa själv. Att själv få testa att ta sig runt i vår verksamhet i en rullstol eller utan syn och så vidare. Att uppleva det tillsammans med våra Funktech-piloter har varit jättenyttigt. För att det är oerhört bra input man får när man faktiskt möter de människor som kommer att använda det man designar för. Så man ser direkt alla behov och allt som funkar och allt som inte funkar. Som man aldrig kunde lära sig när man inte träffar på det här sättet. Så som en designer när man sitter ensam i en rum och försöker hitta på vad det är som är en bra lösning eller inte, det är ju väldigt svårt och då är det bara saker som man antar eller hittar på eller tänker på hur man själv upplever. Jag tror att det Funktech har bidragit med utöver det som görs för tillgänglighet annars i Sverige är att vi har lyckats hitta de sakerna som skapar otillgänglighet även om alla lagkrav och liknande uppfylls. Men beroende på hur man designar en plats eller en aktivitet så kan det ändå bli otillgängligt även om man har gjort allting rätt på pappret. Det har varit jättebetydelsefullt, helt otroligt. Det är ju där man lär sig. Det är ju där man lär sig alla brister som man själv har och hur man bättre ska kunna förmedla till andra och all härlig teknik som man kan använda sig av på olika sätt. Att pröva genom workshops är någonting som jag själv lär mig genom händerna kan man nog säga. Jag måste skriva det själv, jag måste göra det själv för att minnas det och förstå det. Och för att lära nytt också. Och för att lära om och för att lära, vad ska jag kalla det? Unlearn på engelska, alltså lära bort saker som man har lärt in innan.
Jag tänker allt från syntolkning till att använda sina sinnen för att ta in på ett annat sätt än att använda till exempel ögon eller hörsel. Så det är ett utmärkt sätt för alla att lära sig. Vad har varit bäst? Jag har ju tänkt att jag vetat ganska mycket om tillgänglighet innan, men det har varit massa grejer som jag fått upp ögonen för som jag inte alls har tänkt på. Ja, det har varit väldigt, väldigt roligt det här arbetet. Det är roligt när det är på riktigt. Jag har träffat en massa olika nya människor som jag inte hade träffat annars. Det bästa med stadsvandringarna tycker jag ju har varit, det är ju det här att vi kan möta publiken på ett helt nytt sätt. Alla kan vara med. Vi har valt platser där verkligen alla har möjligheter att delta och lätt att ta sig dit och lätt att få hämtning. Så det är också den biten som är. Och just det här att vi kan vara riktigt så här taktila. Be folk att gå fram och klappa den gamla stadsmuren. Hur många har varit fram och klappat stadsmuren? Jag älskar sådant. Eller gå fram och ta på saker och ting. Eller känna lukter som vi gör vid Fäskekyrka. Så det har varit väldigt skönt i Funktech att ha liksom personer som jobbar tillsammans med, som stöttat en idé också, att det är samhället det är fel på, inte mig. Hur har då varit att få lön som referensperson? Jag tycker att lönen är jätteviktig av flera orsaker. Dels så visar den att arbetet vi gör är värdefullt. Och dels så är det ju också så att ekonomi är en del i tillgänglighet. Det är en väldigt stor del i tillgänglighet. En dataperson som ska hjälpa till med någonting, en tekniker, kan få över 1000 lappen i timman. Det är klart att vi ska ha betalt för det här vi gör. Vi är experter på de här frågorna. Ja, det känns helt rätt som det ska vara. Så ska det vara överallt helt enkelt. Det är inget. Detta ska inte vara ett undantag, tycker jag. Det ska vara det enda riktiga, detta är det enda riktiga helt enkelt. Att få lön för det man gör. Hur gör man en bra workshop? Men det är en bra struktur kring workshopen. Så att man vet tider, plats, vad den går ut på, syftet med workshopen också lite grann. Dels så är det ju viktigt att informationen kring de olika workshopparna går ut på olika sätt. Att du kan både få den via telefon, via sms, att du kan få den på mail. Ja, olika sätt liksom. När vi har utvärderat utställningstexter så måste man ju kunna få olika alternativ på hur man ska kunna utvärdera dessa. Till exempel då så brukar vi spela in texterna så man kan lyssna på texterna eller att man kan få läsa dem antingen i grupp eller att man vill läsa själv. Utvärderar, känner, ser, tar in intryck och sen så kommer vi fram till någon bra lösning på problemen ofta. Genom workshops, vi skriver, vi pratar, vi fikar. Och till slut så kommer det ofta ner ett bra dokument som sammanfattar allt vi har kommit fram till. Ofta hur vi kan förbättra en utställning eller någonting som vi tycker är lite knasigt. Så man kan börja i ganska små, liten skala och kanske testa en viss del av sin verksamhet eller en specifik plats. Och man får heller inte vara rädd för att göra fel. Till exempel så har ju vi olika partners i Funktech upptäckt massa saker vi gör som otillgängligt, från hur platser är designade till hur vi kommunicerar och så här. Men det får man inte vara rädd för att exponera. Flera andra viktiga saker att tänka på när man har en workshop är att man ska vara i mindre grupper när man har workshopsen. Och dels är det helt enkelt enklare att lyssna på varandra och men också för oss som jobbar i workshopen att kunna ta del av andras tankar också. Så att det inte någon försvinner i mängden utan vi vill att alla röster ska bli hörda i vår workshop. Det är helt enkelt en sån här demokratisk fråga. Och den respekten för oss alla som deltar i det här är ju väldigt viktig. Och den känner vi ju att vi har här. Det är det som gör att det blir så jävla bra. Vad har då förändrats?
att träffa människor, att träffas, att ett museum träffar sina besökare liksom. Och det, vad som händer i det mötet, att man får förståelse för varandra och för att alla funkar olika. Det är också att tidsförändrande var väldigt viktigt, skulle jag säga. Jag tror att det är mycket som har förändrats i grunden, och det är synen på vår egen förmåga och kompetens. Jag tror att vi skattade oss själva mycket högre när det gällde tillgänglighetsfrågor från början. Och nu när vi fick de här resultaten så var de faktiskt ganska chockerande först. Att vi var inte så bra som vi trodde. Men det behövdes. Man måste lyfta fram vad som inte funkar för att kunna börja jobba med det. Så det tycker jag har varit den stora nyttan, och att det har förändrat vårt synsätt i grunden. Och också att man vågar ge sig in i sådana här situationer där man släpper makten till någon annan. Det är en väldigt bra träning för oss. Just att testa allting innan man tar beslut är ju en sån sak som har förändrats, tycker jag. Ofta pratar man kanske med folk och kommer överens, men om man testar det också i praktiken, som vi har gjort med Funktech, med Funktech-piloter, då blir det ju mer på riktigt. Ja, vad som har varit bra för mig och förbättrat, ja, det är definitivt syntolkningen. Att lära sig hur man ska berätta och beskriva och göra tydliga och klara berättelser, som baksidan på Kristines kyrka. Bara beskriva en kyrka som inte är överhuvudtaget vacker på baksidan, men ändå kunna fokusera på torn och fönster och hur fönsterna ser ut och vilket material det är. Men jag tror att de största förändringarna som har skett bor inne i huvudet på oss här på museet, och det är båda väldigt gott för framtiden. Hur blir vi mer tillgängliga? Ett väldigt enkelt tips för att komma igång och jobba med tillgänglighet är att, till exempel, om man skriver en text som ska gå ut till allmänheten eller liknande, få någon annan att läsa den som inte jobbar med samma sak som du. Få ett annat perspektiv på den och be dem kommentera hur tillgänglig den är. Egentligen. För att ibland är det lätt att hamna i sina egna tankebanor och sitt eget språk. Så att... Det första som man behöver göra när man vill börja jobba med tillgänglighet är liksom att få upp den frågan på agendan. Och det bästa sättet att göra det är att träffa människor som funkar. Träffa många människor som funkar på flera olika sätt. Och som är från flera olika platser. Som, ja, träffa en massa människor. För att det är då du förstår liksom varför tillgänglighet är viktigt. Och då kommer du inte kunna att prioritera ner den frågan. Om vi börjar jobba med tillgänglighet är det också jättebra att vända sig till de olika funkisorganisationerna, för det finns så himla mycket kunskap att få därifrån, och många tycker väldigt mycket om att samarbeta också med olika kulturinstitutioner till exempel. Gör man en utställning så är det väl att kontakta de personer man vill ha svar från. Börja med det och boka upp tider och sen ställa de frågorna man vill ha svar på. Och göra det som de säger, helt enkelt. Om man jobbar i en verksamhet så ska man titta vad det finns för kunskap redan där man är. Det kanske finns folk som kan teckenspråk till exempel, kan börja lära varandra tecken. Det kanske finns någon som har gått en kurs i hur man skriver lättläst svenska. Så kan ni lära av varandra där. Läs mycket och diskutera framförallt med varandra om vad ni tycker ni saknar i er verksamhet gällande tillgänglighet. Jag tycker det är en bra start. Och sen är det bara att sätta igång. Sätt igång och jobba i den här riktningen. Ett stort tack allihop för er medverkan. Skit i traditionerna. Allt som, tro inte att du vet allt, utan testa ändå med besökare. Hela samhället borde funktäckas.